Och dessutom är vi en del kring med Leif Elingsson. Mm. Och vi har planerat på att bygga det här templet. Vi har skickat in dokument om detta här i Jordbro. Ja. För det finns ju ett urfolks gravfält där. Okay. Största kultplatsen i hela Östersjöregionen. Ja, så den hade funnits där. Och den är ni intresserade av? Och så fort vi sa det så sålde de den marken. Jaha. Kommunen har sålt det och till IKEA. Till IKEA? Ja. Men är det här alltså? Vi har ju haft det köpet. Okej. Okay. Och vi har ju planer på att bygga urfolks folkhögskola där. Mm-hmm. Och dessutom så håller de på nu, ser du vilka stenar? De håller på att vandalisera ett urfolks tempelplats, IKEA. Just nu, den här bilden är tagen i helgen. Det är stora vackra stenar av något stort bygge som funnits där. Vilken vacker stämpel, hör du. Det är ändå finare på slutet. Ja. Jaha. Men det här går att hitta också på nätet, det här. Ja, det finns. Vad ni har skrivit om det. Det finns ju flera webbsidor som du kan se här. Som ja. När du frågar vad jag representerar. Mm. Men du förstod lite grann av att ordförande där nere, eller där inne, att det var inte rätt forum. Varför säger de inte till mig från var början? Är rätt forum? Vi har skrivit till dem flera gånger. December. Mm-hmm. Sen december, de svarar ingenting. De bara säger att de behöver inte ta kontakt med oss. Men det är ofta så där att de, när det kommer så här, du representerar någonting som är helt annorlunda än vad de andra tänker i de banorna. Då blir det så här att de vet inte var de ska placera det någonstans. Liksom. Ja, precis. Men nu får de ju tänka till. Jag vet det. Jag har frågat om lov. Han var med på noterna. Nej, men jag tycker att jag är nyfiken på det här. Är du det? Jo, men jag kommer nog läsa till. För jag läser mig själv och ska ställa frågor också efter mötet. Och höra med folk och vad bra. Men kan jag lämna det här då i dina händer? Jag kommer inte kunna hantera det men, på det sättet. Nej, men du kan överlämna det vidare till det du har åsiktet. Alla har fått det i e-post också. De har fått det? De har fått det. Mm. Redan till över två. Men jag föreslår att du istället ska lämna det i receptionen där inne. Kan du få stämpel på det. Att det är inlämnat. Ja. Så det är okay. Det förslag jag har. Gå dit och du får en kopia då i så fall. Så du har det på händerna. Det kan vi göra. Det var en bra idé, eller hur? Men jag är inte säker på att han har stängt nu också. Har han det? Vad sa du till honom? Är jag så dålig, tycker du? Jag kan visa att jag ska registrera det där bara. Men säg till mig också vad du sa om mig. Jag vill veta vad du viskade i hans öra. Absolut inte. Du behöver inte filma mig efter 5 år. Men varför baktalar du mig då? Det tilltalar jag inte. Hej, hej. Den här kvinnan, det blev ett missförstånd. Med att hon ville ha den registrerad som en handling. Och det kan väl hon få stämplad, va? Ja, stämpeln har. Ja, att den tas emot bara. Och så en kopia kanske också, så att han har en kopia. Ja, det är nog du som ska ha kopian. Ja. Kan du fixa två då? Två kopior. Vad heter du? Jag heter Kent Johansson. Kent Johansson. Den modige, hjältemodige Kent Johansson som kom fram till den utslängda urfolksvinnan. Men det är så att du är helt frisk, så det är inte något så jättekonstigt med det. Nej, utan jag är helt frisk. Och de har kollat mig även i Lettland, för jag har ju fått har du fått de kommentarerna också tidigare, eller? Ja, absolut. Och de har ju stängt vår tempel, banken Nordea stängde vår tempel i Lettland först. Men det handlar ju alltid om... Och hela Lettlands lettiska urfolksföreningen. Jo, men om man säger så här att de flesta samhället består ju av en massa gemenskaper. Och i den stora gemenskapen så är det ju så att då är det ju som du som också bor i landet. Det finns ju vägar för att påverka. Och en del i det här är ju fullmäktige. Det är ett sätt att göra det där valda representanter för partier diskuterar och fattar beslut. Men är faktiskt det som är kvar av ja, ting, det av gammal domarring. Ja.
Men jag ifrågasätter inte det, utan alla får vara lyssna på sådana här diskussioner, men man får inte ordet om man inte inbjuder särskilt som gäst. Men vill du få ett svar, då ska du göra som jag sa nu, då ska du lämna det till här inne, så blir det registratorn tar hand om det här. Vad sa du? Det går inte att köra igenom, du måste nog lägga det på bara på... Ja. En i taget, ja. För det är sånt där sigill. Ja, det är det. Men det är, jag är forskare också. Så det jag håller på med är ju systemförbättring. Genom den här processen som jag föreslår så kan vi ju skapa ett bra system. För just nu har det glidit bort. För ni kan inte ens legitimera er som domarring av det här området. För ni låter oss inte tala. Mm, då ska nog inte säga ni. Nej, men så är det ju. För i gamla tider så kunde alla komma och berätta. Då fanns ju ting. Alla kunde komma direkt och prata. Men det fanns också människor som levde i slaveri och som inte hade någonting att säga till om. Så att, men nu lever alla i slaveri. Till och med den här församlingen. Ja, det beror alldeles på hur vi definierar det. För ni kan det. Ju inte bestämma över banker, ni kan inte bestämma över media, ni kan inte bestämma över mark. Och vi kan inte bestämma över dig heller, och det blir bra. Jo, det bestämmer ni väldigt mycket faktiskt över mig. Ja, det beror på hur du ser och känner det. Och det är därför jag är här, att vi ska bestämma tillsammans allt riktigt. Och det är, för det pågår ju krig här helt enkelt. Och ni är ju gisslan som ska låtsas att ni gör några folkliga beslut. Och det gör ni inte alls. Det är Rothschild som styr alltihopa. Det är många grupper som känner att de precis är marginaliserade eller inte har något att säga till dem. Och på det sättet så förekommer det ju alltid att man har rätt att bilda opinion, vi har yttrandefrihet, vi har alla möjligheter. Men det finns också vägar där man har valt ett sånt här politiskt verktyg som kommunfullmäktige är, så har det en legitimitet också. Sen kan du ifrågasätta det. Ifall ni inte har kontrakt med det här området. Men det där ska in då? Det där är originalet. Ja. Ja. Ska det skickas till vem? Det är det som ska lämnas. Och, ja, det står där till Kenneth Forsberg. Okej. Och, för det är ju han som är ju det som är kvar av domarringen. Ja. Men respektera en sån här kille och de som sköter ordningen och sådär. Men kan du skriva till mig snälla ett litet e-post? Det finns e-mail där på slutet. Ja, okej. Okay. Kan du vänligen göra det? Tack snälla. Hoppas det väl. Ja, men ge mig ett handslag. Jaha, okej. Okay. Tack snälla. Hej då. Tack tjejer. Tack. Må gudarna vara med oss.